innan vi släpper dig, vad tror du om en man som heter Ove? Jo, det är, jag tror den har alla chanser. Men som jag säger, för att det är en mycket bra film. Jämn framförallt. Det tittar de väldigt mycket på. Det får inte vara 3-4 dåliga scener sen. Men en jämn, kanonbra spel hela vägen. Men det är möjligt, man kan inte veta. Den har chanser, men de ska inte vara ledsna om de inte får den. Det vet man ingenting om. Nej. Vi var en, fick ha fått reda på efteråt, var en röst från att få Oscar. Så nära var det. Så det är ett lotteri, man kan inte veta. Åh, gud vad spännande. Bra cliffhanger inför kvällen. Tack snälla för att du kom hit. Ja, tack.